boys. För att vara en god assistent så tror jag man bara har fördel av att ha varit spelare själv först. För man har uppnått vissa ting i sin karriär som man gärna vill efterlikna, men som man också funnit exempel på som man inte vill med. Men det är kun goda ting här i FCK Lino, så det har jag helt gott med. Och sen bara kunna add some på det så tror jag det kan bli riktigt gott. Upp Jonas igen, upp igen, upp igen! Vi har fått in många nya spelare som självklart ska förstå vårt sätt att spela på. Och det är jag riktigt god till att förklara eftersom jag har gått i så många år. Och då är det ju närmast för mig att göra det med försvarsspelarna, men man har ju ändå styr på vad de föranen eller angriparna ska göra för att göra det riktigt. Och till exempel på hjörnesparkar, frisparkar, så har man gått det 100 gånger själv. Till och med fler moské. Och kan man gått, visst de kommer med spörsmål så vet man svaret utan att man tänker att man vet det. Vill du att jag ska köra extra med Dennis efter det? Eller får han det? Ja. Men då kan jag köra det efter 4-4 då. Jag tänker bara 10 bollar. Så han får en god känsla. Inget som är jättejobbigt. Nu är det ju nämnt när man känner alla spelarna för som spelare, men det är också mer underligt någon gång att se vad de ska göra istället för att visa vad man ska göra. Eller man kan göra det själv på träning och snacka med dem där. Så det blir lite mer att instruera och självklart så är det kanske min uppgift lite att kika på mina försvar som blir lite extra. För det har jag ju spelat rimligt många år själv, så då kan jag kanske ge några goda points på vad de kan göra bättre och vad de gör riktigt gott i kampen. Jag hade sett Jan där, så kan vi snacka så de kan höra. Och så kunde, så när bollen har kommit på Dennis, så kunde Jan komme ud i området, så kunne han få en eller anden form for afslutning. Han er afslutning. Hvordan kan du ligesom konkret give din store erfaring videre til en ny spiller som Vapro for eksempel? Nej, men det er vel just når man ser at det måske er, at han tænker forkert i visse situationer. At han gør jo rigtig mange ting rigtigt redan nu, og det beviser jo kun at han er en god midterforsvarer. Men sen at han skal få ind det her FCK-tænket, så hvordan vi spiller vårt forsvarsspil. For han har en rimelig ny en ved siden om sig nu også med Michael, som stadigvæk er i den her fasen, der han skal lære det og spille 100%. Så det er vel lidt som vi så til træning i dag, at man er rett positioneret ved indlæg, til eksempel. Og at man har den rette tanke på, hvor bollen skal hen. Can I have some better crosses, please? Mats? Anton, cross! Kvalitet. Yes, Dennis. Kom, sista. Kvalitet, Mats. Bra. Good, Dennis. Dan. Han kom ju från ett håll som måske spelar lite mer man-man och lite mer att han litar på sin fysik som han är riktigt stark i. Men kan han då bruka den samtidigt som man kan spela vår stil så kommer det bli en riktigt god mittback. Så han är på god väg redan nu, så det är bara till att när man ser att han gör någonting förkert, gå och snacka med honom och spara honom. Det är lite sån jag är också, jag skriker eller skriker på honom vad han ska göra, utan jag tar hellre ett samtal och så spör jag honom vad han tänkte. Och måske vad han kan göra andeles nästa gång, visst han ska ändra på det. Och det är väl sån jag kommer vara som tränare. Gott Luka. Gott Paolo, last one. Bra Robby. Hvilke ambitioner har du for trænergærningen? Nej, det er vel svensk landsholdstræner, så. Nej, altså. Jeg, den første tiden nu er jeg med for at finde ud af, hvis det er noget, jeg vil gøre fremover. Sen så synes jeg, det er rigtig sjov, så uanset hvad som sker til sommer, så er jo dette en kæmpe oplevelse for mig at få hjælpe FCK til at blive et bedre hold og også for mig selv og mærke, hvis det er noget, jeg vil gøre i fremtiden. Så vi har vel sagt, at vi kører på nu frem til jul, og så kigger vi, når vi kommer ned til Dubai eller lige efter der, hvad som skal ske i fremtiden. For selvfølgelig så vil jeg også ha min fremtid på plads, hvad som skal ske. Men mig og min familie har det rigtig godt her i København, så hvis vi bliver her, så kan det nu blive fint. Og nu er du stadig ikke i teorien spiller, selvom du ikke lige kan træne nu, fordi du er kommet til skade med knæet. Ja. Men hvordan vil du have det, hvis du har spillet din sidste kamp på topplan? Nej, det er jo sådan det er. Hvis det er sådan det er, så er det sådan det er. Det har jeg lært mig som spiller også, at
det är svårt att få sitt drömscenario igenom hela tiden. Att som spelare så kan allting ske, och visst jag spelar min sista kamp, så är det sån det är. Då har kroppen sagt ifrån, eller så är det att man inte är god nok. Vi har ju också fått en riktigt god spelare här nu, så konkurrensen är ju ännu högre. Och så när Erik kommer tillbaka från sin skada så är det ju än mer. Så det är bara att acceptera. Och självklart så hade man i den perfekta världen kunnat hoppa in och spela 5 sista minuterna där i maj när vi står och vinner guldet. Så jag får väl ha kvar min licens till det, så får vi se.